Eller är det bara... Nej, jag tror inte att det är det, alltså. Det är risk att smyga omkring så här. Jag ser dig. Du Ja. kanske är lite öppen där, jag vet inte. Din hjälm är en rätt så dead giveaway på var du är någonstans, så vet. Ja, nu börjar det bli ljusare. Ja, jag ser honom. Var det du som sköt? Ja. Behöver ladda om. Ringer han eller? Han la sig ner. Han har typ vita ärmar tror jag, så... Fuck, jag vet inte hur jag ska... Jag baitar honom med lampan. Ser du var jag skjuter någonstans? Nej. Tror jag behöver byta post för annars vet nog var jag är någonstans. Jag är på höger sida av vägen. Han kan vara död också. Nej, han är på vänster sida av vägen. Jag baitar med lampan. Jag tror att han är död. Okej. Okay. Ha vapen framme, jag tänder lampan. Ja. Jag går fram med shotgunen. We got him boys! Nej! Vilken kack alltså! Åh, fy fan vad wrecked! Hunter backpack ruined, Hunter. Ruined. Ja, jag rippade in i hans lik här alltså. USG damage. Tror jag tar den va?